99. Men Manado var näst snabbast och så här ser den första semifinalen ut. Vi ska också avsluta med semifinalsimning på herrarnas 50 meter. Då har vi Pontus Renholm med. Det här är norska Ingrid Snilldal. Armelini i Italien. På tal om 100 ryggsim så är detta en nyckeldistans när det gäller medelagkappen och Sveriges möjligheter att på OS om 5 månader ha med ett lag. Detta är nyckeldistansen. Och då måste ryggsimmet lyfta ordentligt i medellaget som kommer senare i veckan. Och nu är det Sara Sjöström som får chansen. Möller får inte chansen, vad vi kan förstå. Men här behövs det alltså en utveckling. Om Sverige kan få fram en ryggsimmare som simmar 2 sekunder snabbare än vad vi har sett idag. Jo, men då hade vi haft ett riktigt bra lag. Det är jättejobbigt just i medellaget att vara långt efter på ryggsimmet. Så kommer ett bröstsim där du... Ja, ska kriga dig igenom, så att förhoppningsvis så får vi se det bästa ryggsimmet på bra länge i lagkappen. På din tid som förbundskapten så tvingade du ju Alshammar till ryggsim ibland när det var med i lagkapper. Jag vet inte hur du bar det åt. Ja, det fick vara en viss övertalning, för hon ville inte, men hon var ju bäst. Och hon har fortfarande det svenska rekordet, men simmar ju inte den distansen längre. När det gäller Laura Manado så är frågan alltid hur många grenar ska hon tävla i? Hur mycket orkar hon? Hur många guld vinner hon? Ja, hon orkar nog precis så mycket som hon vill. Den enda i Europa som är under minuten på lång bana. Hon har Europarekordet, det lyder på 59,87. Natalie Coughlin har världsrekordet 59,21. Och nu har Manado bana 4 och hon är titelförsvarare på 100 meter ryggsim. Semifinal hit 1. Amchennikov i Ukraina är på bana 5. Det är den andra gulmarkerade ledarbanan. Norskan längst upp i bild med liten chans att ta sig till en final. Ingvild Snilldal. Manado i knapp ledning. 50 meter. Knapp före Amchennikova. När Manado vann i Budapest gjorde hon strax under 1.01. Hon vann också för 4 år sedan i Madrid. Det var ju hennes stora internationella genombrott. Det var hon också strax under 1.01. Och hon simmar väldigt fort, även när hon inte behöver det. Detta är en semifinal. Och det här går mer mot minuten. Är det till och med bättre än minuten? Det är 59,5. Det är Europarekord. Ja, vad var det jag sa? Hon simmar snabbt, även när hon inte behöver det. Och resultatet är ett nytt Europarekord. Och nu är hon bara 29 hundradelar från världsrekordet. Vilken fantastisk simmerska. Kvällens första Europarekord. Är det lättare att slå rekord i en semifinal? Ja, kanske inte i den här distansen där hon ändå kommer att ligga i spets. Så att, hon simmar fort när hon själv vill, verkar det som. Amchennikova, Komarova. Och så Karslova på samma tid som trean Komarova. Om det nu skulle...